Robin Westberg heter jag, driver RV Trading AB ifrån Timrå. Idag så säljer vi bara bilvårdsprodukter på nätet. Jag började 2019, eller egentligen 2018, på YouTube med att göra enkla videos här på hur man städade, tvättade, lagade bilar. Typ bytte bromsar, gjorde service och allt möjligt. Och i takt med att den här kanalen växte så kom andra aktörer och ville marknadsföras på min kanal. Och för det här fick jag betalt. Och då var det både företag som sålde reservdelar till bilar och även företag som sålde städprodukter. Och eftersom att jag fick betalt för det så fick jag en idé att de här pengarna vill jag själv. Hur ska jag komma åt dem själv? Jo, jag startade ett eget bilvårdsmärke. Nu har vi RV Trading som äger Gör det med RV idag, som är varumärket. Och det har blomstrat rejält. Vi omsätter 37 miljoner idag. Vad har utmaningen varit? Ja, jag har jobbat som en tusan. Gått in i väggen en gång. Det hoppas jag inte kommer ske igen, för nu jobbar jag bara balanserade arbetstider. Men alltså, vad har utmaningen varit? Så här, ett jäkla jobb här. Jag vill anamma. Ingenting kommer gratis. Men nu börjar det liksom börda frukt. Ja, det är inte klart än. Jag är jättenöjd där vi är idag och vi har en positiv tillväxt och vi ser mycket gott för framtiden.